Om man inte vill ha olyckor, då ska man förbjuda olyckor. Och det fattar ju alla. Istället för tusentals idiotiska regler som inte är förankrade hos människor. Sverige är ju en diktatur. Det är så. Där myndigheter terroriserar oss människor. Vad har jag gjort för ont för att födas till en svensk medborgare? Fy för Sverige. Är inte rädd någon